Ja, kära vänner. Kära vänner. Ja, ny vecka, ja. Ja. Fantastiskt. Utvecklingen är speciell. Tycker ni inte det? Jag tycker det är rätt speciellt, faktiskt. Ja. Det tycker jag nog. Tänk vad det ser ut att dra ihop sig saker. Spelar någon roll? Vad är det som sker? Är allting bara omständigheter som kommer till människor, företag, stater, övergripande, överstatliga organisationer. Ingen har förberett, ingen har planerat. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Jo, det vet jag. Jag tror inte någon kan missa det här. Vi skriver den 5 juni 2023 och det är en ny vecka och det är dags för ett måndagsmys. Ja. Tänka, säger jag. Tänka, säger jag. Kommer ni ihåg den här 6 januari-incidenten där? Det var konstigt. Donald Trump försökte begå statskupp. Och de drev ju ett riksrättsförfarande i förhållande till det där. Ja. Det var konstigt. Jag tyckte det var konstigt redan från början faktiskt. Det fattas eller saknas en detalj i det resonemanget på något vis. Man kan väl inte bara försöka göra statskupp så händer ingenting. Några har ju till uppgift att försvara den amerikanska befolkningen och konstitutionen, ja. De agerar inte. Nej. Och sen har det varit en massa diskussioner, om wartime president och amerikanska war manual. Ja. Krigslagar vid ockupation. Ja, konstigt det där. Alltså det verkar ju som att det verkar ju planerat en del saker. Och är någonting planerat så är nog det andra också planerat. Det kan man nästan tänka sig. Faktiskt. Konstigt egentligen ändå. Alltså. Kan det vara så att den här institutionaliserade korruptionen är jättestor. Kan det vara så? Det skulle kunna vara så, ja. Ja. Hur ska man komma till rätta med det där då? Ja, hur ska man göra egentligen? Det kan man ju fråga sig. Det man inte behöver fråga sig i det här läget, det är om hur det här kommer gå. Det är helt säkert hur det här kommer gå. Och vet ni varför? Det är därför att ni utgör, och vi tillsammans då, den förändring vi vill se i vår omvärld. Det är därför. Ja. Det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon. Det största tack för att ni fördjupar er på garnorberg.se
Och faktiskt för att ni hänger på telegramtjänsten. Mm. Det är ett brytningsskede nu. Mm. Mycket av det gamla kommer falla undan och vittra sönder. Det nya kommer träda fram. Mm. Märkligt. Mycket märkligt kan man säga. Det är väl det som är själva svårigheten hela tiden att bedöma. Hur ruttet är det här egentligen? Och vill man tro gott om människor, det måste man göra. Ja, då har man en väg framför sig som innehåller ideliga överraskningar om att det var lite sämre än jag trodde. Mm. Men man har inte så mycket annat att välja på. Det har man inte. Och gnälla. Nej. Självömkan liksom. Oh, vad fint. Mm. Det är ungefär som en politisk polis kan man väl säga. Ja, och det här med Ericsson Report har blivit reroutat. Ja, frågar herr Andersson där. Det verkar som att Ericsson Report har väl... Ja... Så gjort en sammanställning som används till grund för en stämningstalande, ja, DC där. Mm. Kan det vara huvudsaken rent utav? Kan det ha varit huvudsaken? Mm. Kan det ha varit? Mm. Man får tänka till lite här nu. Mm, det får man nog göra. Faktiskt. Ja. Och de här människorna som jobbar med Ericsson Report är ju individer. Mm. Alla tycker kanske inte nödvändigtvis helt lika. Nej. Så kan det ju vara. Så kan det ju vara. Mm. De kanske har... Ja. Men det viktiga är ju ändå att det som kommer fram ska komma fram. Och det bästa sättet i det här, det är ju naturligtvis via det amerikanska rättssystemet att stadfästa någonting där. Mm. Så är det väl. Mm. Och sen låta apparatens malande ha sin gång. Mm. Fastställa, dokumentera. Lite grann som den här motverkan mot den djupa staten går till. Ja, lite samma metodval, standardförfarande, modus operandi. Ja, och de här händelserna som utspelar sig i vår omvärld nu, ja, Ukraina, mm. Kan tanken påverka det sympatiska nervsystemet? Kan vi lära oss någonting? Måste vi vara rädda för oss? Kan, ja, när vi blir vuxna. För att vi var det som barn. Vad är det som förändras? Ja, svaret får nog bli ja på den frågan ändå. Även om vetenskapen har idéer om nej. Ordstyr tankar. Tankar påverkar känslor. Mm. Svårt det där, eller? Kanske inte så jävla svårt. Ändå, alltså. Jag vet inte... Ja. Det är ju det där alltså.
Man är liten kan man ha vissa idéer, de behöver inte alltid vara särskilt välgrundade. Men icke desto mindre har man dem, det är konstigt. Ja. Men det går aldrig att utveckla då. Nej, nej. Ja. Och Robert F. Kennedy i USA i farten och påstår att man har ljugit om allt, alltså. Pandemin och Ukraina och humanitära syften och ja. Vad handlar det om? Handlar det om ryska federationens ledare som är en maktgalning och har elaka ögon och handlar om det? Det kanske inte handlar om det. Nej, jag vet inte. Det är ju lite speciellt får man väl säga. Och den institutionaliserade korruptionen, alltså den djupa staten är oärlig mot amerikanerna. Mm. Det verkar liksom jättekonstigt alltihopa. Mm. Men det kanske går till sig. Kanske är det det som har varit tanken hela vägen. Att det ska gå till sig alltså. Att det börjar gå till sig nog alldeles in i helvete. Mm. Konstigt. Det sägs att våra ståuppkomiker har så att säga dragit ner på tonläget. De var inte roliga innan. Och blev det definitivt inte senare heller då. De kan inte ens skämta längre om rätt saker. Eller sådana saker som fäster. Det är ingen som vågar säga längre att nej men Ukraina är det si eller så där. Eller ja. Konstigt har blivit så. Det verkar precis som man sitter och mäter. Får man mothugg där så kan det bli riktigt pinsamt. Tänk om det finns någon som begriper vad det här är för någonting. Mm. Ja. IG Farben, Cyklon B. Ja. Investorkritiken. Mm. Parlamentet. Mm. Sveriges Radio, Sveriges Television. Mm. Martin gjorde en poäng här om dagen. Jag tycker det var konstigt det här med Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter och så vidare. Så de har ju på något vis vänt lite på kuttingen nu. Mm. Konstigt. Men SVT och SR, ja. De verkar hålla grundstumt. Mm. Kanske det måste vara så. Det kanske måste vara så. Ja. Och om man inte har riktigt förstått ännu då att det här kan inte uteslutas för att vara en, ja, så att säga, planerad utveckling. Alltså det skulle kunna vara till exempel en amerikansk stingoperation i botten med uppbackningen från den amerikanska militären. Vilket i sig då ger vi handel eller implicit innebär i alla fall att då måste ju de ha en befälhavare. Just det, ja. Mm. Men konstigt han Donald Trump där, det är konstigt, han är ju inte riktigt med på den här bilden längre då. Det är bara tre kvar där. Men han står ju annars lite bakom där på bilden, har ni sett det? Han har liksom lite längre stråle på förstoringsglasen än de andra. Han står lite längre bak. Konstigt. Ja. Kan det ha att göra med någonting som vi har sagt om det med Kina och Ryssland och Turkiet då, att de kommer aldrig komma åt den djupa staten inom sina respektive länder med mindre än att man har gjort någonting åt den djupa staten i USA.
Kommer ni ihåg att vi har sagt det några gånger? 10 000 eller sådär var det, men ändå. För en minnesgod då. Ja. Tänk om det är en stingoperation då. Tänk om hela covid-19 är staged. Tänk om varenda myndighet som har varit inblandad i allting de senaste åren är geofensad. Naturligtvis inte i Sverige, allra minst i Sundsvall. De är geofensade bara så sparkcyklarna i Kalkutta där. Man behöver inte göra det andra, det är helt onödigt. Ja. Ja. Kina varnar för en olidlig katastrof. En militär konflikt mellan Kina och USA skulle få ödesdigra konsekvenser, inte bara för de två länderna utan också för hela världen, sa Pekings försvarsminister Li Shangfu. Kina och USA har olika system på många andra sätt. Detta bör dock inte hindra de två sidorna att söka gemensam grund och gemensamma intressen för att stärka de bilaterala banden och fördjupa samarbetet, antyder Li under sitt tal söndags Shangri-La Dialog Security Summit i Singapore. Det är obestridligt att en allvarlig konflikt eller konfrontation mellan Kina och USA kommer att vara en outhärdlig katastrof för världen, tillade han då alltså. Men det skulle kunna vara planerat också, utan att det där blir det minsta osant. Men det handlar kanske mer om att få människor att fundera lite över sina egna känslogrundande värderingar. De där som finns med i det här ändå, reflexen alltså. Reflexiv kontroll. Ja. Det där är konstigt, ja. Självkännedom utan tillgång till nervsystemet överhuvudtaget och möjlighet att påverka det. Undrar vem som har sagt vad och varför. Vem kan det vara? Ja, fantastiskt. Block inom blocket, Ungern och Turkiet går samman för ömsesidigt stöd inom NATO. Idag hade Ungerns utrikesminister Peter Ciarto ett viktigt telefonsamtal med sin turkiska motsvarighet. Det bekräftar den nypräglade turkiska utrikesminister Hakan Fidan, som tidigare var chef för den turkiska underrättelsetjänsten. Kommer det nu också? Vad konstigt att han städade om så mycket där, Erdogan. Det är din Devlet, den djupa staten. Freden i Lausanne 1923. I skuggorna fanns Gustav Oskar. Just det. Det nya Turkiet rätades upp. Men ritades ut. Ja. Ritades om till. Ja. Där i Lausanne 23. Roten till det onda. Mellan Östern där. Sykes-Picot. Plus lite Balfour. Att sa Vladimir Putin. Vi måste backa tillbaka det här 100 år. Undrar vad han menar med det där. Är det ungefär 100 år där nu? Skulle det kunna vara ett anslag i det här på något vis? I juli kanske. Intressant här i början på jul. 4 juli finns det också. Just det. Det var ju konstigt. Och Kina och Ryssland och valfusk och den där bilden som Johanna och jag gjorde. Konstigt. Lite synst. När ansökte
Sovjetunionen om att gå med i NATO. Den 31 mars 54 enligt någon uppgift där. Konstigt. Mm. 67 år sedan i mars. Mm. Ja, det var 22, det var ett år sedan. Det var något minne där. Ja. Det var ju konstigt. Hur hade det gått med kalla kriget då? Det hade inte gått så bra, nej. Nej. Men ändå alltså. Mm. Det var väl lite speciellt kanske. Mm. Och Sveriges roll. Ja. Centrala nervsystemet, ja. Inte bara i termer av sympatiska och autonoma termer. Nej. Här snackar vi monetära termer, höll jag på att säga, men jag nästan snudd på. Ja. Det är i alla fall fantastiskt det här med att bolag inom investorsfären och industrivärlden lyckas snappa upp alla finurliga uppfinningar på hela jorden. Alltså. Nästan som är lite synslagda helt enkelt, sjätte sinnelag eller har någon slags Erikssonsk intuition. Man kan nästan prata om en institutionaliserad intuition. Ja. Det är ju så. Mm. Ja. I topp bland EU-länderna och tvåa i Global Innovation Index. Den svenska innovationskraften är stark. Vad bygger den på? Det här är från ABBs hemsida. Ja, man kan ju undra, hur kan det komma sig i materialrätten? Mm. Skiljedomstolen i Stockholm. Mm. Ja, och det har ju skramlat en stund. Och vi säger den större delen av 1600-talet. Mm. 48. Kom tsunamin, den svenska syndafloden, sa polackerna, som nu varnar EU för vad som kan komma i olika sammanhang. Mm. Man kan väl säga att det finns rätt starka olika krafter i Polen också. Mm. Det kan man ju tänka på. Mm. Och Sverige på 1600-talet. Kanonaffärer. Slavhandel. Mm. Ja. Sveriges vapenindustri går på absolut max. Säger Svenska Dagbladet alltså. Ja. Fantastiskt vad bra. Jag säljer inte vi. Död eller är inte vi handelsmän är död, så finns det någon annan som kan vara det. Någon annan möjlighet givs inte. Det här valutafinansiella systemet, det är ingenting som påverkar fördelningsbasen i samhället. Det kan man styra genom politik. Mm. Det är inte alls någon mekanisk funktion att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad, och systemet är byggt för att upprätthålla den funktionen. Så är det inte. Det är bara... jag vet inte. Kanske han Magnus Bettner vet. Mm. Ett 30-tal ekar nedsågade i Täby. En lite lustig grej alltså. Ekar. Visingsö kanske. Ekar och kungen var lite sånt där. Det var lite, hade de med båtar att göra där. Och det var 1600-talet. Leveranserna. De hade växt klart någon gång. De där ekarna hörde man av sig till chefen för kustartilleriets skjutskola på. Bakom Chapman där satt han. Amiralitetshuset. Det där ska finnas mycket gånger. Ja.
Ja, det finns ju ett leksaksmuseum nedgrävt i alla fall, men det tror jag inte de grävde ner för den saken skulle. Jag tror det fanns lokaler innan, va? På plats, så att säga. Mm. Hur var det med det där? Var det inte någon Eriksson? Ja. Nästan lite globiskt. Eller globalt kanske, jag vet inte. Mm. Ja, det var speciellt alltså. Ja. 200-årig planering till inte gjort på några sekunder. Ja, det är lite speciellt alltså. Och hur går det för techjättarna nu då? Går det bra eller? Ja, det vet man ju inte riktigt. För det måste nog tas i delar så där. Man kan inte ta liksom allt på en gång. Cornelia och Conny körde igår där och de var nog rätt eniga att man måste ta det i delar, tror jag. Ja, det verkar lite så faktiskt. Det verkar lite så. Ja. Och du gamla, du fria. Vi pratar ju om Svea Sjökan där alltså. Ja. Låt oss fira Sveriges nationaldag till minne av Gustav Vasa. Mm. Egentligen Eriksson, vår landsfader. Ja. Dagens arena. Vasaloppet var en skrön och den svenska kungen var en diktator som betraktade landet som sin privategendom. Lars Dilshammar skriver om en 400 eller 500 år gammal falsk svensk nationalmyt. Ja, jag fattade aldrig hur det gick till när Bo Jonsson Grip blev av med alla tillgångarna sådär. Och varför? Han hade råd att försvara sig helt säkert. Ja. Här står däremot om den här... Ja, Eriksson Vasan där. Mm. Han stängde Uppsala universitet och orsakade långvarig utbildningskatastrof. Han plundrade klostren och slog ner regionala uppror med hjälp av utländska legoknäktar. Hade man sånt då? Vad sa FN på den tiden? Jaha. Nähä. Ja. Och ja, som sagt, det är ju på den ena sidan, och andra sidan så måste man ju hålla igång det här, för folk är ju liksom inte full fart på bollen än alltså. Nej. Ukraina spelar in en ny låt eller reklamvideo kanske man ska säga. Ja, konstigt. Det verkar nästan vara lite samma gäng det där som har de där halvgeja, halv och halv, men mellogejiga. Ryssarna gjorde någon sån här skämt film om Sverige och försvaret, var det inte så? Ja, lite... Mm. Lite lätt sådär. Mm. Ja, och det här med att man inte tror på allvar liksom på Zelensky längre. Det är ju märkligt. Jättemärkligt. Jag ingen tror ju på elbattningen heller nu, men alltså. Ja. Och Saab får en order på 620 miljoner på en undervattensfarkost. Ja. Det här är märkligt alltihopa. Måste jag säga att jag tycker? Nej, det tycker jag inte. Det handlar om att visa. Det handlar om att skapa en bild. Det handlar om att skapa optik. Det handlar om att människor ska inse bilden. Ja. Den ska bli självklar. Mm. Ja. Och man kan ju också undra så här då att eftersom Donald Trump då inte blev hudflängd av den amerikanska militären. Kan man ställa sig frågan så här, med anledning av att den djupa staten genomförde en kupp i Rommen då, om vi säger att det är så. Ja.
och störtar den lagligt valde presidenten och hans kabinett då, och regeringen i USA. Så alltså kan vi förstå att den djupa statens lakejer är lite lätt man stressar det helt enkelt alltså. Eftersom alla bevis på vad de har gjort och det här förräderiet och det håller på att offentliggöras. Men att det inte har gjort och inte, att inte militären har ingripit, det kan väl nästan bara bero på att man måste ta så jävla mycket. Det är väl det. Det är väl det kanske som är prylen. Omfattningen på den institutionaliserade korruptionen är alldeles för stor. Det är liksom jättemärkligt. Man kan ju tro att alla känner till all korruption innan och sen behöver de inte ta, då räcker det att nacka Gitmo eller säga, men ja, ta Clinton och det här vanliga tugget. Ja, i verkligheten är det så här att man ska sätta dit de här människorna som faktiskt är rakt av kriminella. Då måste det göras korrekt och enligt lagen alltså. Och då gäller det att lagrum och stödja sig på, kanske till och med rättskapacitet och luta sig mot mellan varmen. Alltså, det är något som ja, han den Zelensky gubben verkar ha svårt med det. Ja, jag vet inte. Men då, hela det här som... liksom, ja, den här teaterscenen vi ser framför. Alltså det är bara väldigt och färgglatt. Det är grälla färger nästan. Ja, det är märkligt. Ja. Konstigt. Det är liksom... det sitter ihop alltså. Det gör ju det. Det går liksom inte att komma undan alltså. Och det går liksom inte att ta då och nacka Hillary och Obama. Det räcker inte. Problemet är ju den institutionaliserade korruptionen. Det är problemet. Man kan inte bara byta ut en individ där, enskilda. Om systemet är byggt som det är, ja, då kommer det fan av mig bli vad det blir också. Och det räcker med att du bara har litet, ja, en liten är eller en anstrykning eller vad sägs som ett par personer i en organisation, så får man se på fan efter kort tid. Ja. Jo, men så är det ju alltså. Och det här med att försöka avsätta presidenter och göra kupper och sådana där grejer då. Det är inte så särskilt lyckat. Men militär måste ju ha en överbefälhavare. Var det Joint Chiefs of Staff? Var det högste där då? Eller hur var det? Var han Chris Miller kanske? Nej, det kanske inte var det heller. Det var kanske någon annan. Vet jag inte. Men han räknas ju inte som president i så fall. Om man är krigstidspresident, då räknas man ju inte som president. Nej, det är ju ingen sån. Då kan det vara, man kan vara president mycket längre då. Kan man ju vara. Om det blir krig alltså. Jag undrar om det var någon som visste det tidigare redan. Glass. Stigel kanske. Guldregn över stan kanske. Sköna dollar, kyskesbält har vi fått av Rosevälte. När du faller, då får vi tamme fan lite guldregn över stan. Ja, speciellt alltså. Och när de här människorna nu försöker dölja vad man har ställt till med och gjort, så blir det ju så i amerikanska fallet då att det uppdagas fler bevis på de här brotten. Alltså, och det ger ett starkare och starkare case då när det här ska bli en rättslig process. Och det här har man alltså fått dra i hur mycket som helst alltså. Det är hur, och jag kan ju säga att jag tycker personligen att även om jag fattar det direkt så där att Sassman-fönstret var liksom, men man tänkte sig väl lite mer så där liksom,
av vårvindar friska liksom. Nej. Det är muggigare, det är mögigt, sunkigt. Det är ratet. Det moraliska ratet är det. Tänk hur många såna här jävla psykosociala avarter dyker upp i Sverige plötsligt. De här tappra människor som ägnar sig åt barn. Myten har alltid varit i alla fall. Sen nu när det kommer mellan skål och vägg, då känns det ju lite mer som att det fanns det något som inte var anstruket av det där. Det verkar ha varit rena nöjesparksverksamheten det där för somliga. Hur sjukt det här verkar. Ja. Och den djupa staten använder sig av alltid av samma, så att säga. Projicerar sina egna moraliska tillkortakommanden på motparten. Anklaga motparten för vad man själv har gjort. Ja. Det är jättemycket som kommer nu. Det är verkligen överväldigande, skulle jag vilja påstå. Ja. Och många tycker ju då att de här kriminella kommer undan. Det händer ju ingenting. Ja, men problemet är ju det att det räcker inte att nacka Clinton. Det är ju bara liksom en metafor, för det går inte att ta... Jag menar, hur kommer det sig egentligen, tror man då, liksom att Finansinspektionen har inte gjort sitt jobb? Om man tar Ekobrottsmyndigheten och den här latinodonnan där då. Men har fått till Ekobrottsmyndigheten emot sig. Och de har aldrig tagit någon för något viktigt någon gång. Ja, de skickar ju... Du kan skicka ditt jävla överklagande till Molum. Håll käften. Ja. Ja, vi får se sen. Vad som ska skickas var. Ja, och om vi tar exemplet i USA då. Då gäller det ju att låta de kriminella förstöra för sig själva gång på gång på gång på gång på gång på gång på gång. Och för varje sån här gång som kommer då kommer man djupare ner i det här kaninhålet. Och få fram mer bevis och belägg. Man kan koppla kedjor av logiskt konsekventa argument i sak då. Och då går det inte att komma undan det här längre. Då är det vad det är. Men det går liksom inte att snyta ut den här... Nu är väl inte hon då på Ekobrottsmyndigheten precis någon som är där för att fortsätta det som har varit. Det har man ju svårt att tro alltså. Sverige behövs nog i vart fall i en annan omfattning än tidigare, om vi uttrycker som så. Sen är det väl inte nödvändigtvis att vi hjälper till och leder allting så här konstigt och dolt. Så det tror jag inte är önskvärt för någon nästan. Nej, jag tror faktiskt inte det. Ja, men som sagt, New Sweden, Hunter Bidens laptop. Först sa Joe Biden att många med honom att det var inte Hunter Bidens laptop. Sen så sa Joe Biden och Vita husets tidigare pressekreterare Jens Psaki och 51 stycken chefer inom underrättelsetjänsten och politiker med flera att det här var rysk desinformation. Ja. Och Dagens Nyheter, Aftonbladet, Expressen och så vidare och Svenska Dagbladet försvarar Hunter Biden och skyllde allt på ryssarna. Och sen var det Hunter Bidens laptop och innehållet var äkta. Och så håller det på så här. Det blir bara värre och värre. Ja. Men som sagt, det tar tid alltså. Ja. Durhams rapport visar att demokraterna och den djupa staten störde motståndarnas valarbete 2006. Stånd redan alltså. Ja. Tänk att inte militären upptäckte det. Att det inte var något som föranledde någon form av
ens reaktion ens. Kan det... Mm. Och så vann ju Donald Trump där också. Ja, han fuskar väl till sig det då. Men varför har inte demokraterna påpekat det liksom? Varför har de inte gjort det? Ja, vad kan det vara? Kanske militären tog bort lite fusk bara. Eller? Ja, ja. Mm, kanske spela skickligt. Ja. Det vet vi inte alltså. Mm. Så då har de alltså stört valet alltså 16, 20 och 22. Ja, och dessutom medverkar FBI och Department of Homeland Security, CIA och medierna med att fortsätta störa motståndarnas valarbete inför presidentvalet i USA 2024. Mm. Ja, det finns nog rätt stora underlag för det här nu, det tror jag faktiskt. Det kan jag säga. Ja, och Pride-månaden har startat i USA. Och fantastiskt alltså. Och de har ju, ja, är det Ukraina som har målat bomberna i Pride-färg? Eller hur är det? Ja, jag vet inte. Pride, transgender och pedofilia. RFSL, Planned Parenthood, organhandel. Mm. Restjugoslavien. Mm. Vad hette han? Hette han Kelly? Gjorde han va? Minion, Carl Bildt, Alexander och George Soros. Mm. Och märkligt alltså. Och det går inte så bra. Folk tycker ju liksom att nu får det fan räcka alltså. Det är nog. Det är nog alltså. Och ja. Man måste tvinga företag att uppföra sig när det kommer till kön, ras, skillnader och inkluderande. Ja. Mm. Tvinga dem till det. Det gör de inte automatiskt. Alltså för det, den logiskt konsekventa kedjan till saklig grunden. Hur är det nu här egentligen? Mm. Ju bättre medvetenhet som det finns hos individen, desto färre lagar behövs det visst på något vis. När alla människor har en perfekt själslig disposition kommer aldrig att hända, men ändå hypotetiskt. Behövs det väl inga lagar alls? Nej, just det. Ja. Mm. Och Larry Fink där alltså menar då att vi måste tvinga på människor den här agendan och de kommer slutligen acceptera den. Mm. Eller är det optik det här? Ja, det vet ju inte jag så där helt säkert. Men ja, det kan ju vara det ena eller andra. Mm. Problemet med det här nu är alltså att majoriteten av befolkningen är så vaken att man kan avgöra de bakomliggande faktorerna. Och det gör allmänheten lite sådär, ja, sval helt enkelt. Lite grann som ståuppkomikerna upplever nu alltså. Det är liksom inga roliga skämt. Det är för många som fattar att nej, det där är ju jävla blaj liksom. Det blir ju inget skämt när själva förutsättningen, den sakliga grunden för det är ju liksom bara kattskit alltså. Ja. Ja, det är lite speciellt alltså.
Ja, det kommer att bli förändring i köpbeteende, inte bara i USA utan i Sverige och andra länder alltså. Det här stora köpcentren och stora företagen. Faktiskt. Ja, den tidigare borgmästaren i Chicago. Var det mycket svenskar där en gång i tiden? Jag kände någon som köpte Al Capones hus faktiskt. Gjorde jag. Hon är död nu. Det är inte så konstigt kanske. Det var rätt länge sedan. Men ändå alltså. Speciellt det där med den svensk bygden. Också svensk byggd. Lundin. Bryggerier. Ja, kanske förbudstiden hade med sakerna att göra. Man vet ju inte riktigt. Delano hade vi. Förbudstiden att göra i alla fall också. Var inte det här Nexum också va? Det var pedofiler det också va? Ja. Den här Lori Lightfoot har fått en professur på Harvard och där ska hon börja arbeta nu. Alltså hon ska undervisa i allmän hälsa och ledarskap. Alltså man måste ju säga att hon utstrålar ett naturligt ledarskap av säregen natur. Det måste man ju säga. Och det är klart att ska man prata om det naturliga ledarskapet så är det ju praktiskt att ha en antites på plats. Ja. Just det. Vad hette det? Sån där formalin va? Ute på Riksmuseet eller var det sån där glasburk? Ja. Sådär ja. Ja. FBI:s chef Christopher Wray då. Han har lämnat in den här FD-1023 då till kongressens övergripande eller granskningskommitté det väl heter det egentligen. Men det här dokumentet beskriver hur Joe Biden gjorde affärsuppgörelse med kinesiska företag under tiden han var vicepresident alltså. Ja. Och frågan är väl egentligen om Christopher Wray spelar den tonart han ska. Enligt överenskommelser. Återigen alltså. Ställ dig inför fullbordat faktorn. Vem ska klaga? Han kan inte göra något annat än han gör nu. Och det är inte så att man kommer åt honom och grejer har så mycket. Nej. Sådär. Och någon vidare nytta kan han säkert spela som FBI-chef. Hela FBI lär inte vara korrumperat. Och ska de få någon stil på det här någon gång överhuvudtaget så måste de åtminstone ha en polisiär organisation som kan reda ut det här på något vis. Med någon form av erfarenhet. Det är kanske lite sekt med stridsfordon och PV-vapen och sånt där. Jag vet inte om det är de bättre utredningsmöjligheter med det eller... Faktiskt alltså. Och Tyskland tycker att Ryssland ska stänga ner 5 av 6 konsulat i Tyskland alltså. Jag vet inte, går det bra för Tyskland egentligen? Det har ju varit lite svårt det där med många saker alltså. Ja. Faktiskt. Det är massa människor som har dött i Ukraina. Ja, vem är det som skjuter på de här människorna som är civila egentligen? Vem är det? Ja. Och hur det är med det, det vet inte vi alltså på riktigt heller. Ja. Det här med pandemin och det här, det var väldigt uppfyllande för många människor. Och det går väl så där med Center for Disease Control och Federal Drug Agency. Ja, och man försöker väl slöjda om det här och var nu. Många som börjar slira på det här. Man börjar ju se liksom, det gör ju vi också i alternativmedierna.
Man börjar revidera uppfattningen på så vis. Alltså, så jag sa inte sådär. Nej. Nej, det är väl bara att titta på gamla klipp och visa. Ja. Det är konstigt. Ja. Ja, vad man ska säga alltså. Det är speciellt alltså. Det är planerat. Var så jävla säkra på det alltså. Jaha, och Elon Musk. Han gör konstiga saker nu va. Vill de ha krig så ska de få krig. Eller vill de ha krig så kommer de att få krig. Var det inte så? Jag tror det alltså. Ja, det är speciellt alltså. Mycket, mycket, mycket speciellt alltså. Underlivsporslinet han snavar runt. Det är också konstigt. Vad är det för någon verksamhet det där egentligen? Är det slapstick? Jag tror det handlar om opinionsbildning faktiskt. Faktiskt. Ja. Det här är väldigt konstigt det här med att US Navy sätter HBQT-element kantarellfärger alltså på bomberna. Ja, jag vet inte. Speciellt alltså. Ja. Och Turkiets president Erdogan kommer att utvisa alla och amerikanerna också enligt Washington Post. Ja, jag vet inte. Det är ju konstigt alltså. Vad sa Donald Trump? Han kunde ha fred inom 24 timmar. Det tror jag. Det tror jag. Jag tänker, vilken jävla trist situation liksom nu att befinna sig. Tänk att sitta bara. Och nej, nej. Det är så där alltså. Det spårar fan. Det kan inte vara roligt. Det kan inte vara roligt. Nej. Och den krigiske svenske med sin... Jag tänk... Sven Duva egentligen. Vi pratade om det lite grann för anslutning. Jag tyckte Cornelias tapperhet var... Men den här tapperheten som Sven Duva upprepade, det är ju liksom en... Det är en ideologiskt grundad historia. Det är det ju. Det är ju det. Men är det svenskt att vara sådär? Att tappert offra sig på en jävla liten sketen bro liksom. Är det svenskt? Ja, svensken vill ju gärna tro det. För själv tänker han inte offra sig för någonting. Nej. Allra minst för någon annan. Ja, det är ju speciellt det också. Så det är klart att det var väl lättflörtat då, eller vad ska man säga. Ja. Det där är ju liksom nästan lite... Ja, borde inte folk reagera på det? Mer i alla fall, kan man ju tycka. Och saudiska strypa oljekranen. Hur går det med prisbildningsmekanismen på olja i förhållande till situationen med utbud och efterfrågan på valutamarknaden? En olja, en volym olja är ju en volym olja. Och det här andra, det är ettor och nollor i datorer. Som i sin tur skapar ett för evigt växande krav på nya ettor och nollor i datorer.
Till slut släpper kontakten med verkligheten. Mm. Det är ju så. Konstigt alltså. Ja, OPEC, ja. Ja. 70-talet. Mm. Petrodollarn. Mm. Saudiarabien. Mm. Saudiska kungahuset. Mm. Skapandet av Saudiarabien. Mm. Skapandet av sunnisekteristisk extremism. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt. Mm. Riyadh. Ritz-Carlton. Mm. Prim. Ja. Ja, det är väldigt konstigt alltså. Världens oljeproducerande länder tampas med fallande råoljepriser och skakig marknad. I april kom OPEC-länderna överens om att frivilligt kapa produktionen med mer än 1 miljon fat om dagen för att få upp oljepriser. Men sedan dess har oljepriset fallit ytterligare 10%. Mm. Tänk vad konstigt. Är det mycket som står och faller med det här, tror jag? Ja, det lär vi få se alltså. Svårt att veta. Mm. Sverige tecknar alltså försvarsavtal med Filippinerna och möjliggör försäljning av Gripen. Ja. Och den feberform, alltså febriform på den här verksamheten då. Ja. Jag vet inte faktiskt. Ja. Det är märkligt alltså. Vidrigt, cyniskt och galet. Må detta ta slut snart, säger Madame Sjöstedt. Ja. Har du hållit på längre med vapenförsäljning? Vi sa, det var kanoner. Och Japan fick väl köpa kanoner tidigt. Det var samurajerna på det. Var det 1600-talet? Det var Louis de Geer, vad tror jag. Var det Oxenstierna också kanske? Det var mycket. Det här gick på landet och på den tiden. Det var ju det. Mm. 96, ja 1996 alltså, var även året då Göran Persson blev ett allmänt om kanske inte alltid så välaktat namn alltså. Då posten i Sverige lanserade sin portal Torget och internet slår igenom på bred front i Sverige. Mm. Ja, vi brukar diskutera det lite grann då och då. Och svårt att se att det stod mellan så mycket annat än att antingen introducerade då internet själv då. Mm. Men då skulle någon annan komma och göra det, då hade man inte kontroll på det. Det blev liksom som det blev där. Ja. Faktiskt. Mm. Ja, och då började informationen att röra sig på horisontalplanet i en större utsträckning än tidigare. Då var det bara i vertikalplanet det rörde sig tidigare. Det fanns ett jallarhorn. Mm. Ja, det är speciellt alltså. Mm. Och ja, det här med bevisningen då för Conners files där och ja, och FBI gömde 2 stycken företag som kopplade till kinesiska kommunistiska partiet. Mm. Otroligt oskickligt av Xi Jinping och alla de här och bara får inte fatta hur dåligt det här kommer bli. Ändå tycks de hålla ihop då, de här. Som i akt och mening motverkar den djupa staten. Det är ju märkligt alltså. Eller också är det ju inte det.
Men jag är säker på att om ett par månader sitter jag fortfarande här och då har vi kommit ännu en bit på vägen. Men som sagt, det är så många som har så mycket att förlora alltså. Ja. 237 år sedan den första kinesen kom till Sverige. Hur visste att han skulle åka till Sverige ens om man inte visste att det fanns något Sverige? Ja, bara det är jättekonstigt. Jaha, och imorgon då är det Wallenbergare med kantarellsås och lingonsylt och potatismos. Ja, det är naturligtvis grejen då alltså. Ja, älgfärsgratäng med potatis. Lax under Västerbotten, osttäcke. Kycklingspett, friterad potatis, sill, kallskuret och sallad. Det är den svenska, ja, vad ska vi säga, menyn helt enkelt. Ja, jag vet inte. Och man har gjort en liten sån här skojbild med herr underlivsporslin med lite rouge och puder och skit och en rosa keps och sådär. Eller kanske någon, ja, jag vet inte. Kanske en basker. Ja, som sagt. Politiska militärer, ja. Ja, man vet ju aldrig riktigt. Nej. Och på nationaldagen kommer det att flyga ett antal, eller ja, ett flygplan, i alla fall en Herculeskärra där. Och ja, man kan inte ge några exakta tider, men här nere finns ungefär planering för den här rutten. Och som vanligt så kan flygningar ställas in och ändras med kort varsel. Mariestad börjar, alltså den här Skövde där då. Man kan ju säga att det finns ju en hel del historia där om kring alltså. Mm. Det kan man nog säga rätt så säkert. Ja. Sen ska den här kärran då ta sig upp till Stockholm och Skansen. Skansen, var inte det någonting som hade med Nordiska museet att göra? Var inte det en del i ett det ska man väl inte kalla för folkbildning, för det var det ju inte, utan det var ju vilseledning. Ett vilseledningsprojekt var det allt, ja. Ja, just det. Så var det med allt det där också. Den svenska folksjälen skulle gjutas på något konstigt vis, som visade sig sedermera ha en rätt så, ja, skitdesign liksom. Det här vart ju inte så jävla bra. Nej. Verkar som naturen fullkomligt hånskrattar åt de sociala svenska ingenjörskonsterna i dagens läge. Ja, det verkar nästan så, ja. Det verkar nästan så. Udda, ja. Ja. Skansen. Stockholm. Berga. 7 minuter senare i Berga Örlogsskolor. Årsta ängar. Gustav II Adolf mönstrade. Båtbesättningen där. Flottan låg utanför Horsfjärden ut på Mysingen sydvart. Ett par distans. Innanför Älvsnabben. Innanför monumentet, Älvsnabbsmonumentet. Ett ankar, stockankar som står högst upp på klippan där, den högklippan där. Där innanför ligger det en stor bassäng, en lagun. Stor. Det fanns en jävla arg tillsyningsman en gång. Kan berätta dråpliga historier om. Ja, han var lite arg alltså. Han sköt efter folk som kom in där. Alltså, som, han hade inga sådana befogenheter i verkligheten. Men han tog uppgiften på allvar, det är helt säkert. Ja, det ligger alltså utanför Berga Örlogsskolor här. Utifrån Mysingen till alltså. Ja. Båtsmansbesättningar i området, ja. 1623 års sätteriförordning.
Lars Skytte av Sätra. Linné. Tänk så det gick till så på den ting. Vasa, ja. Häringe. Axel Wennergren, Margrit. Southern Cross. Nazismen. Electrolux. Hur var det här nu egentligen med alltihopa? Hur var det nu egentligen med alltihopa det här? Ja. Visby från Berga då. Hansan. Fiberkablar. Ja, konstigt. Slite han. Cementa. Cementmonopolet. Saudiarabien. Underjordiska bunkrar. Vapenfabriker. Must. Afrika-Asien-avdelningen. Det vanliga soldaten. Ja. Den där vanliga soldaten. Han är ju kompis med han. Redby Steve liksom. Ja, det är ju märkligt det här alltså. Det är ju verkligen märkligt. Sen är det Borgholm, ja. Det är mitt emot Kalmar, Kalmarunionen. Fast kungen bor ju lite i Borgholm också. Sen är det väg över landet, tror jag. Men det är Halmstad. Jag vet inte, det är Carl Bildt som drar. Nej, det tror jag inte. Men ändå inte helt, kanske. Jag kan ju säga en massa elakheter här nu i och för sig, men jag kan inte göra det än alltså. Och sen naturligtvis, Göteborg, goa gubbar, moralens högborg. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg allt han sa i natt alltså, Conny, men ja. En hel del i alla fall. Ja, imponerande moral helt enkelt. Ja, faktiskt alltså. Ja. Och Babben Larsson har gjort en sång alltså. Tidsspeglande. Den är på något vis ett ode eller en hyllning kanske det inte tar till. Fast med lite... alltså lite drypande av syra. Med stor förtjänst gör hon det här alltså. Jag tror nästan det som hon pratar indirekt till ståupparna i landet. Oerhört märkligt att det kommer så i tiden. Ja, vi vet ju, men nu vet man ju inte med de här ståupparna. Och nu sägs det ju alltså att de repar ju in sina de här grejerna och har liksom manus och sånt där. Jag trodde ju i min enfall att det aldrig var så. Nej, men det var det tydligen inte. Jaså, jaha. Ja, det är ju verkligt. Ja, det kanske är någon som är så, det vet ju inte jag alltså. Ja, demonstration mot NATO trots Turkiets hot. Vi har kommit överens om att partierna ska mötas igen under veckan som inleds den 12 juni, säger Stoltenberg efter sina samtal med Turkiets president Recep Tayyip Erdogan. Stoltenberg har varit i Turkiet för närvarande och Erdogan i lördag svors in för en tredje mandatperiod. Han har därefter hållit bilaterala samtal med Erdogan och den nya turkiska regeringen i Istanbul.
Jag undrar om den här hackan där, ja, om man har koll på något sånt här med terrorister och så. Just nu också, jag vet inte. Ja. Mm. Och ett hundratal personer var det igår då som hade samlats på Norra Bantorget för att demonstrera mot svensk medlemskap i NATO. Mm. Och Turkiet naturligtvis uppmanar Sverige att stoppa manifestationen. Vi är här för att se till Ulf Kristersson och Tobias Billström att inte lämna över politiken till diktaturen Turkiet, utan det är upp till det svenska folket att avgöra, säger Daniel Riasat, riksdagsledamot för Vänsterpartiet. Ja, jag vet inte. Mm. Ja. Som sagt, Sverige är psykotiskt, tycker herr Eriksson. Jag vet inte vad man ska säga. Kanske man kan säga. Det kan man nog säga. Mm. Fast jag vet inte egentligen vad som är normalt i det sammanhanget. Mm. Faktiskt. Det här normen alltså. Ja. Oh. Och nu skorpar det ju till sig betydligt här när Sydafrika hamnar i dilemmat att de kan tvingas att frihetsberöva Vladimir Putin. Och det måste man ju någonstans ha en idé om då skulle föra med sig ganska så svårartade konsekvenser om man gjorde något sånt. Jag tror det. Ja. Så varför gör man stort väsen av det där? För det är ju inte så. Tvingas. Hur tvingar man Sydafrika och frihetsberöva Vladimir Putin? Hur går det till egentligen? Exakt. Ja. Ja, det vet jag inte alltså. Ja. Det är ju lite konstigt kanske. Tvingas av vad och vem? Ja. Det vet inte jag alltså. Det är ju svårt det där alltså. Mm. Men skriver de så i Svenska Dagbladet så är det väl naturligtvis så. Det är väl inte konstigt än så alltså. Och blir det finanskris så blir det åka av då, säger Riksgäldens chef Carolina Ekholm. Och ja, hon vill inte vara någon slags jävla finansiell Bagdad Bob alltså, Riksgäldens chef. Nej. Och hon påminner om att det har varnats för fastighetsbolagen i åratal, men betonar att bankerna bör ta sitt ansvar. Ja, tillväxtkravet är ju som det är alltså. Mm. Hur i helvete bankerna ska ta sitt ansvar i den meningen, det är svårt. Det här med att låna ut en negativ ränta till kund, direkt kund. Ja, eller direkt till kund, ja. Hur går det där egentligen? Men hon känner alltså att det här måste hon berätta nu alltså. Inte förr och framförallt inte hur det här grundas alltså, att det här systemet är sånt att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det behöver hon inte, har hon aldrig känt att de behöver berätta. Eller som Annika Winst uttryckte saker, hon inte kunde förklara hur pengar skapat på pedagogiskt bra sätt helt enkelt. Det är klart att, ja. Ja, och i Polen som sagt är det inte bara riksdag varje dag, men man kan dra det till inbördeskrig, säger man nu då. Ja, och inte vem som helst, utan Polens förre president Lech Wałęsa, solidaritet där. Ja, varvet i Gdansk. Mm. Det där var väl en konstig grej. Var inte de här pamfletter och så där, trycktes inte det i Sverige? Var det inte folk av de här, bland de här som så att säga initierade det här förloppet då? Var det inte folk därifrån när det här var så att säga stadfest och Wałęsa hade blivit president? Var det inte så att några av de här som hade varit med och byggt upp den här organisationen och genomfört det här, de fick fly? Jag har bestämt för mig att det var. Ja. Så var det nog. Ja. Men folket i allmänhet tyckte väl inte att Wałęsa var sådär skitbra va? Nej, det gjorde de inte.
Så han fick börja jobba på Pepsi istället. Mm. Ja, men det var ju konstigt alltså. Mm. Och det är klart att varnar man för det här ska bli inbördeskrig och grejer. Ja. Det där kommer, ja. Jag vet det här, säger han, för jag känner de här människorna väl och jag vet att de är värdelösa människor utan principer och de drar till och med in Gud i sina brott och därför är de redo att föra frågan till ett inbördeskrig eftersom människor förr eller senare kommer att säga nog. Ja. Ja, jag vet ju inte om fan blir gammal när han blir religiös eller... Mm. Det verkar konstigt alltså. Ja, han rådde också Duda att lämna presidentskapet så snart som möjligt eftersom det var olämpligt för honom och det skadade Polen. Och efter det bytt namn och åkte till ett kloster och be på knä om syndernas förlåtelse. Jag vet inte, kanske det kan ju vara så att det föreligger en planering i det här och mycket av det som vi kanske tolkar som går stick i stäv mot vad vi önskar oss. Ja, för det är nog lite grann som med situationen i övrigt där att Nacka Hillary, ja, ett klipp liksom så är det klart liksom. Men jag tror inte det. Om det gäller hela statsförvaltningen då lär det ju finnas lite att pyssla med alltså. Och att så inte skulle vara fallet i Polen, det kan vi bara fetglömma. Den där syndafloden, den hade nog några konsekvenser i form av skapad institutionaliserad korruption. Mm. Ja, det är nog svårt att värja sig. Faktiskt. Och det spelar ingen roll om det är puppet on a string när det gäller Duda. Det är liksom ingen som har missat det. Alla de här som absolut vet vem som spelar vilken roll här. Nu tycker jag har sagt liksom att jag tyckte att den och den var dum alltså. Om så många. Så nu borde ju folk liksom börja lära sig där. Faktiskt alltså. Jaha. Och Tyskland och Luftwaffe då. Ja, gnälar över att ja, kineserna rekryterar Bundeswehrs piloter och ja, det borde inte göras, nej. Ja, det ja, men det är väl skojigt. Mm. Och så har vi minnena som ja, paraderar förbi och poliserna dansar på gatorna och militären i Pride-tåget. Ja, jag vet inte, det är för jävla bedrövligt helt enkelt. Och Ilja Batljan blir ett problem för Magdalena Andersson. Och vad ska man säga egentligen? Kanske Ilja Batljan har illbattingen alltså. Mm, kanske han... ja... Är det planerat det där? Är det liksom... Eller är det bara... Det är bara ett jävla rufs alltså. Mm. Magdalena ser ju inte sådär supernöjd ut på bilden alltså. Ja... Faktiskt. Det är lite speciellt alltså. Och 2024 nästa år när det är det här presidentvalet då. Mm. Då är det 200 år sedan kongressen i Wien. Det här fundamentet till den här bluffen med. Hur var det? San Marino. Schweiz och Sverige. Så. Mm. Lars Vilks. Mm.
sunnisekteristisk extremism, ja. Ja. Konstigt Vilks. Ja. Ja. Krig mot Sverige och San Marino. Ja, man vet ju inte. Ja. Ja. Kan vi se hur det här ska bli nu? Ja, kanske det. Det svenska parlamentet röstar mot återexport av vapen till Ukraina. 98 ledamöter i underhuset röstade emot 75 enligt tyska Stuttgarter Zeitung. Nu har initiativet tagits bort från dagordningen. Tredje länder kan inte skicka schweizisk utrustning och ammunition till stridszoner. Mm. Kongressen i Wien, ja. Mm. När kom införandet av... Kom hack i häl på införandet av Högsta domstolen. Mm. Mm. Det bygger i varandra hela tiden. Roten till onda är det här. Mm. 200 år sedan är det ju drygt. Mm. Mm. Ja, det var ju konstigt. 1815, ja. Hur kan det bli så där? Ja. Sommaren 23, ja. Mm. Ja, jag vet inte. En del troll kanske. Kommer det fram nu i så fall? Ja, det gör det ju. Allting kommer komma fram. Och därför tar det en jävla tid. Ja. Hur tänkte man att man annars skulle få fram det? Om det måste fram. Hur skulle man ha gjort liksom? Man nackar Hillary Clinton en person och sen märker alla det och sen så kommer alla ställa sig på en lång kö vid landsfiskalens kontor i Calcutta. Ja. Ja, boja mig, ja. Mm. Ja, jag vet inte. Det är ju lite speciellt alltså. Mm. 100 år sedan freden i Lausanne. Mm. Men freden i Lausanne, det. Mm. Byggde ju på roten till det onda. Mm. Jag gjorde ju det. Konfliktroten. Mm. Och där var det 100, ja. Till kongressen. Mm. Måste man kanske tänka så ibland? Ja. Sverige 500 år. Sverige. Mm. Mm. Det var inte, såg inte likadant ut geografiskt, det är helt säkert. Nej, det gjorde det inte. Nej. Och vem fan var det som satt i bakgrunden? Mm. Det var en ganska rik typ av Bo Jonsson Grip. Jag tror det. Men det kanske inte spelar någon roll. Xi Jinping säger att det kanske spelar en roll. I alla fall så säger han att säkerhetstjänstemän bör förbereda sig för det värsta scenariot nu. Enligt chefen för Folkrepubliken Kina.
Han som säger att den där jävla familjen har trakasserat Kina och ja, jordens befolkning i 200 år. Aha. Mm. Kina, ja. Ja, den situationen på området för nationell säkerhet har blivit mycket mer komplicerad. Xi Jinping har gjort det klart att ledare måste förbereda sig för det värsta scenariot och som ett resultat måste vara redo för allvarliga tester. Inga förtydliganden har getts eller givits, kanske det möjligen heter. Men det är högst troligt att västvärlden försöker väcka problem inom Kina för att distrahera landets ledarskap från yttre hot. Förstår vi det här rätt då, att försöka väcka problem inom Kina? Är det någonting i stil med att på ett brutalt vis lägga sig i Kinas inre angelägenheter möjligen? Det kan det väl vara. Ja, jag är inte säker, men det kan vara det. Och i flödet passerar det förbi helt plötsligt massa jävla hangarfartyg alltså. Mm. Och den jävla skärven som kommer. Ja. Finns det någon av de här badankarna som är i utrangeringsfasen? Det gör väl det, va? You never know alltså. You never know. Kan man göra en sån här radiostyrd? Sån här liten? Ja, vet inte. Faktiskt alltså. Ja. Det är speciellt alltså. Nu, det är det. Och ja, NATOs krig mot Ryssland har misslyckats. Och det förstår alla. Numera. Faktiskt. Och militären glömde bort att agera. Den 6 januari. Ja, 2021. Eller så gjorde det ju inte det, utan den var redan igång. Det kanske är så att man höjer liksom beredskapsläget lite så här i valsammanhang för att undvika att exponera sig för risker. Kanske nästan ett standardförfarande rent idag. Det är inte så att jag tror att de talar om det så mycket sådär. Nej, det ligger ju som sagt i sakens egen natur. Ja, det är speciellt alltså. Riktigt speciellt. Och Sveriges handel med Ryssland är snart helt strypt alltså. Och ja, och det beror naturligtvis på att vi svenskar är bättre än alla andra på allting. Alltid alltså. Och därför så stoppas Marabou, Svenska fotbollsförbundet, eftersom de har verksamhet i Ryssland alltså. Ja, det är väl speciellt alltså. Och Svenska fotbollsförbundet har redan sedan krigets utbrott på en rad sätt markerat mot Ryssland och deras djupt orättfärdiga invasionskrig i Ukraina, säger Elena Tåbrenmark, marknads- och försäljningschef på Svenska fotbollsförbundet. Ja. Ja, konstigt alltså. Och grindvakternas grindvakt dyker upp här och tycker nu att det är befriande när Erik Thedéen bryter mot tabut. Jag har ingen bättre förklaring än det. Det kanske inte är fullt ut övertygande, men jag tror inte att vi fullt ut vet. Så sa den nya riksbankschefen Erik Thedéen i en intervju i Svenska Dagbladet för ett tag sedan. Han försökte förklara varför inflationen aldrig drog iväg före och under pandemin, trots att Riksbanken både körde med minusränta och tryckte pengar i industriell skala. Ja, som ni vet redan vad som hände sen, alltså under slutet av 2020 och hela 2021 gick Sverige full bananas alltså.
Bostadsmarknaden som redan var galen blev toppknäpp. Sommaren 21 behövde man hosta upp 10 milar för att komma över en småsunkig stuga med inrökta plastmattor i Bredäng. De svenska fastighetsbubblorna har gjort hela ekonomin pestsmittad i utländska investerares ögon. Svenskarna drog på sig nya lån som det vore engångskalsonger. Hittepåbolag köade för att ta sig in på börsen och plockade dreglande hemmatraders på enkla cash. Nu lever vi i baksmällan. Den svenska fastighetsbubblan har gjort hela ekonomin pestsmittad i utländska investerares ögon. I veckan har kronan nosat på nya bottenrekord. Frågan som Erik Thedéen fick var varför Riksbanken har pysslat med någonting som inte verkar ha fungerat. Alltså ingen seminarieövning här. Vi pratar om en ödesfråga för landet. Att vara centralbankschef handlar om att spela bluffpoker på högsta tänkbara nivå, skriver Andreas Cervenka på bilden Riksbankschefen Erik Thedéen. Att vara centralbankschef är ju alltså ett avancerat jobb. Alltså. Det är befriande i alla fall nu. En riksbankschef som erkänner att han tvingas killgissa sig fram hör inte till modus operandi på myndigheterna. Alltså. Nej, så brukar man inte göra. Inte standardförfarande alltså. Att vara centralbankschef handlar om att spela bluffpoker. Är inte det? Ja, jag vet inte vad jag liksom. Ja, kan det vara så alltså? Mm. Förtroende alltså. Eller som Alan Blinder, tidigare vicechef på amerikanska Federal Reserve, har sagt. Den sista skyldigheten som en centralbankschef har är att tala sanning. Ja, men sådär. Det kan man ju säga. Lite speciellt alltså. Och när han ändå är i farten då, Cervenka, så ger han sig på illbattingen då, och spelarna som sänkte Sverige, styrelsen måste ställas till svar. Han verkar ju väldigt missnöjd nu över den ekonomiska utvecklingsläget alltså. SBB är nu på väg att monteras ner för att försöka rädda det som räddas kan. Under tiden smutsas Sveriges rykte ner och spekulanterna flockas. Samma vecka som SBB slagits för sitt liv har kronan rasat. För att en liknande smäll inte ska kunna hända igen är det viktigt att ansvarsfrågan utreds till lagens bortre gränser. Eller för att citera Ilja Batljan själv när han pratade om de utländska fonder som hade fräckheten att ifrågasätta hans korthus. Det kan inte vara så att man kan råna svenska småsparare och ingenting händer. Nej. Så vem gör vad och varför? Ja. Oh. Vilket ruttet land Sverige har blivit, eller AB Sweden blivit. Ja. Oh. Vilken glad överraskning de kommer fram till snart då. Mm. Sverige är en juridisk person i aktiebolagslagen alltså, i den meningen. Ja, man kan säga så här, de människor som tror på det har inte hållit på så mycket med bolag i alla fall. Det är nog helt säkert. Mm. Det är nog helt säkert så. Mm. Maktdelningsprinciper. Mm. Folksuveränitetsprinciper. Det verkar alltså, det verkar svårt med begreppen på sina håll. Oh. Vilket ruttet land det blivit, ja. Det var inte institutionaliserat så alltså från början. Inte. Mm. Ja, men jag tror faktiskt att det var det. Mm. Till och med de föregående generationerna var helt rökta alltså. Ja. Ja, det är ju lite speciellt alltså. 6 juni, invasionen av Normandia. Mm. Operation Overlord. Ja. Konstigt. 6 juni. Visste de att det skulle bli nationaldag då? Mm. Ja. Och kineserna i Torsboda anklagas för kopplingar till slavarbete. Det är ju konstigt alltså. Ja, oh, i Calcutta där. Mm.
Men de har redan köpt på sig fastigheter och grejer. Jag undrar hur det där blir, ja. Kanske inte blir någonting. Kanske inte, man vet ju inte. Mm. Ja. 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 Ge bort lite av förvaltningen. Kubal. Det är det paska pennan. Putin. Opinionsbildning. Reflexiv kontroll. Mm. Det är många som är missnöjda och tagit emot pengar och olyckade det paska idag. Ja. Men det kan ju vara några stycken alltså. Det, ja. Ja, det är lite speciellt alltså. Mm. Vattenfalls mätare kopplas till kinesisk partitopp. Det blir bara bättre det här alltså. Ja, SVTs granskning. Ja. Företaget var de 900 000 nya elmätare som Vattenfall nu installerar i svenska hem kopplat till kinesiska kommunistpartiet. Mm. Hur går det för de här som har suttit liksom i borgmästarens råd i var det Shanghai kanske? Vad kanske det var, ja. Ja. Och Erdogan och Putin och Xi Jinping kommer återvända eller göra så att världen återgår till den multipolaritet som väst berövade den. Ja. Och det var uppdelat i 7 delar från början. Mm. Men som sagt, en av de största bidragsgivarna till de här nya förändringarna är, eller de här förändringarna är alltså ledda av Recep Tayyip Erdogan. Och därför har intresset för valet där varit av global karaktär. Carl Bildt var där också. Ja, jag vet ju inte. Ja, Inga-Britt Alenius skriver en drapa om riksrevisionen. Hur det ser ut lite grann. Ja. Sverige, Sverige. Arma, sköka helt enkelt. Ja. Det är helt fantastiskt med det här som kommer nu alltså. Mm. Och myndigheter bör inte prata hemligheter i en Volvo. Det visar sig att kineserna har varit på och fingrat på elektroniken. Ja. Det är speciellt. Det är speciellt. Det är det. Och som sagt, svenska pengar accepteras inte. Nej. Ja, kära vänner, den här veckan kommer att bli häpnadsväckande. Jag tror att vi kommer uppleva lite av känslan att vi ser en väldig dyning alltså. Som kommer och börjar resa sig. Men jag tror inte det blir någon brottsjö alltså. När vi är inte riktigt i land själva alltså, så inte än. Och det måste vara så. Det här är för stort. Det är för omfattande, det går för djupt. Och med det så tror jag vi håller an lite för idag här. Och det står en massa grejer på lut här nu alltså. Det här kommer bli skojigt. Och speciellt. Det kommer att bli alltså. Ja. Kära vänner. Fantastiskt. Och få göra det tillsammans med er. Och med det så önskar jag er en trevlig måndagkväll. Och sen hörs vi då
och syns senast på onsdag. Men nu kan det verkligen gå undan här alltså. Jag kan säga en het dag imorgon alltså. Vi får se vad det blir helt enkelt. Kanske kommer något grattis för någon, vet jag inte. Ja. Trevlig kväll, så hörs vi senast på onsdag.